här har vi kapellet. Ja, vi hade en fin avslutning för mig. Här har vi alla de fina blommorna. Den vita är från Marie-Louise Uffe. Den gula från Fredrik och Kristina. De kommer från Lena och Nisse. Den kommer från Adam, Johnny och Totte. Tobbe alltså. Men jag kallar han för Totte. Och så har vi Gunnar och Anitas blomma här. Vi har precis varit och ätit jättegod smörgåstårta. Här har vi Christian, Susanne och sen är det Ada, Alice och Maja. Per, Ola, Lena och Leif är den där.